Hej, mitt namn är Sandra Hallnor och jag jobbar som nordisk sagofotograf och familjefotograf under namnet Portraits of Lappland. I det här klippet får du följa med när jag testar Sigmas nya objektiv 70-200 2,8 DGDN OS Sports på en sagofotografering. Och en liten spoiler. Det är så magiskt! Med ett 70-200 f2,8 så kan du snabbt komponera om bilderna där du står så att du inte missar något viktigt genom att springa fram och tillbaka, ungefär så som jag gör idag. .70-200 är dessutom några av de allra mest populära brännvidderna för porträttfotografer. Samtidigt som du fortfarande fotar med en stor blandare, alltså blandare 2,8. Kanske inte så konstigt då att många fotografer drömmer om att ha ett bra 70-200 f2,8 i sin kameraväska. Många porträttfotografer och sagofotografer älskar den här suddiga bakgrunden, alltså bakgrundsskärpa. Och den får du genom att fota med ett objektiv som tillåter dig att fota på längre brännvidder, alltså 70 mm uppåt, och med en stor blandare, alltså f2,8 eller större. Personligen så vill jag inte att bakgrunden ska bli för suddig, utan naturen är en viktig del för mig i mina sagobilder. Och därför vill jag att du som ser bilden ska få en känsla av platsen som bilden är tagen på. Men låt oss börja med att testa objektivet. Okej, så först och främst, hur skarpa blir bilderna? Här är ett exempel där jag har fotat på brännvidd 200 mm. Bilderna är redigerade men ögonen är orörda för att du lättare ska kunna se hur bilderna ser ut. Och det är en riktigt fin kontrast och skärpa. Och här har jag testat skärpan på ett annat sätt genom att ta samma bild med samma inställningar men med tre stycken olika objektiv. De här bilderna är fotade för samma komponering i kameran, vilket alltså innebär att jag står närmast modellen när jag tar bilden med 85 mm. Och längst ifrån modellen på 200 mm. De här tre bilderna är redigerade, men jag har lämnat ögonen orörda så att du faktiskt ska kunna jämföra skärpan. Och som du ser är det svårt att se någon större skillnad mellan skärpan i bilderna. Det bör tilläggas att förhållandena när de här bilderna togs var lite utmanande. Det var små iskristaller i luften, vilket gör det svårare att få till skärpan. Men överlag är jag riktigt imponerad. Som du ser så fotar jag här i väldigt stora och öppna landskap där bergen rullar ut bakom modellen. Och då är det jättefint att använda blandare 2,8 eftersom det lämnar lite utrymme åt mig i retuscheringen. Men bara för att du ska kunna jämföra utseendet mellan blandare 2,8 och 1,4 så har jag här tagit två stycken bilder. De är tagna på samma brännvidd men med två olika objektiv för att jag ska kunna fota med olika blandare. Båda de här bilderna är tagna på brännvidd 105 mm. Och för att du lättare ska kunna jämföra dem så är de oredigerade. Givetvis så får du en suddigare bakgrund med en större blandare när båda bilderna är tagna på samma brännvidd och på ungefär samma avstånd. Personligen så älskar jag utseendet i båda de här bilderna. Men som sagt, 2,8 lämnar lite mer utrymme för mig att redigera bilden. För det är svårare att i efterhand lägga till detaljer i landskapet bakom än att sudda ut dem och skapa den här mjuka härliga känslan i redigeringen. Och så här ser den ut när den är färdig. Objektivet påverkar också hur bakgrundsoskärpan ser ut. Så självklart vill jag också testa det med Sigmas nya zoomobjektiv. För att du ska kunna se hur brännvidden påverkar bakgrundsoskärpan så har du här tre stycken oredigerade bilder. Där brännvidden är det enda som skiljer bilderna åt. För att ta de här bilderna har jag alltså stått på samma ställe och jag har använt samma inställningar för alla tre bilder.
Men det jag har ändrat är alltså zoomen, brännvidden. För att du ska kunna se skillnaden så har jag beskurit bilderna i ungefär samma bildutsnitt. Och som du kan se så är det riktigt fin bakgrundsoskärpa hela vägen från 70 mm till 200 mm. Överlag så måste jag säga att det var en skön känsla att fota med det här objektivet. Det kändes välbyggt och det var lättare än vad jag hade förväntat mig. I jämförelse med de andra objektiven som jag fotade med under den här fotograferingen så var det lättare än 105 mm objektivet. Och tyngre än 85 mm objektivet. Jag är inte van att fota med zoomobjektiv och zoomringen satt längst fram på objektivet vilket gjorde att jag kände mig lite skakig. Men det här är nog bara en vanesak och går ganska snabbt att vänja sig vid. Jag var också orolig att jag skulle behöva gå upp i ISO på grund av att jag fotade med blandare 2,8 och en längre brännvidd. Men med hjälp av den optiska stabilisatorn som objektivet har inbyggt så kunde jag fota precis som jag skulle ha gjort med Sigma 85 mm. Så överlag så blev jag glatt överraskad över hur det var att fota sagobilder med Sigmas 70-200 2,8 DG DNOS Sports. Jag har tidigare tänkt att blandare 2,8 skulle vara för liten för det här ändamålet, men bilderna blev skarpa, bakgrunden blev jättefin och autofokus fungerade snabbt och exakt. Jag hoppas att du känner dig inspirerad att gå ut och ta egna sagobilder och så vill jag önska dig stort lycka till. Tack för att du har tittat!